Välkommen till ett nyhetssvep från 5 juli-stiftelsen. Mycket av nätfrågorna har fått stå tillbaka under den pågående coronakrisen. Men en del saker är ändå på gång och här är några notiser. Till att börja med kan man konstatera att fildelningen internationellt sett har ökat med ungefär en tredjedel under coronakrisen, vilket kanske inte är att undra över. Intressant nog så gäller detta inte Sverige, där siffrorna är i stort sett oförändrade. Men samtidigt så går den svenska regeringen nu fram med skärpt lagstiftning mot olaglig fildelning. Nu föreslår man upp till 6 års fängelse och lagen den är tänkt att träda i kraft den 1 september. Så över till EUs nya upphovsrättsdirektiv. I Frankrike, som är först ut med att göra nationell lag av direktivet, har en domstol beordrat Google att rätta sig efter kravet på så kallad länkskatt. Det vill säga att nätplattformar kommer att tvingas att betala för att få länka till medias nyheter, vilket fortfarande är en väldigt bakvänd och märklig idé. Och på tal om media så har regeringen beslutat att utöka stödet till traditionella media till 200 miljoner kronor med anledning av coronakrisen. Vilket nog får ses som ett försök att rädda en bransch med en förlegad och föråldrad affärsmodell. Och så över till Storbritannien. Där har den domstol som hanterar USA:s begäran om utlämning av WikiLeaks-grundaren Julian Assange beslutat att förhandlingarna ska fortsätta, trots att Assange inte kan hålla kontakt med sina advokater från fängelset, detta på grund av rådande corona-lockdown. Slutligen EUs nya förordning om terrorrelaterat innehåll online. Här vill EU-kommissionär Ylva Johansson att EUs institutioner trots coronakrisen ska komma till skott och slutföra sina förhandlingar. Vad man bråkar om är bland annat att medlemsstaterna vill ställa orimliga krav på operatörer och plattformar. Som till exempel att oönskat material ska plockas bort inom en timme, vilket ofta är praktiskt omöjligt. Medlemsstaterna i ministerrådet, de vill även att uppladdning av vad som kan bedömas som terrorrelaterat innehåll, vad nu det kan vara, ska kunna blockeras, vilket kommer att kräva någon form av uppladdningsfilter. Förmodligen så Ylva Johanssons plan att få igenom förordningen under detta halvår, då Kroatien fortfarande är EUs ordförandeland. Ett ordförandeland som för övrigt går helt och hållet i kommissionens ledband. Ja, detta var några av nätnyheterna. Vi är snart tillbaka med en special om just förordningen om terrorrelaterat innehåll online. Till dess så följer du utvecklingen på 5juli.se. Tack för uppmärksamheten och glöm inte att tvätta händerna.